Jo, jag tänkte berätta lite kort om DigiDel-nätverket. Jag nämnde ju på morgonen att vi startade som en kampanj. Eller rättare sagt, när en kampanj var över så var det flera aktörer som inte ville tappa det samarbetet som hade byggts upp. Det var alltså 2013 och då bildades det som en samverkansledning. Jag kommer tillbaka till samverkansledningen, för först skulle jag också vilja nämna Sambruk, som är en otrolig möjliggörare för oss, för att det är de som håller i DigiDel-nätverkets administration. Föreningen Sambruk kände inte jag till innan jag började jobba på DigiDel-nätverket. Men de jobbar med kommunal samverkan och crowdsourcing för digitalisering. Alltså minskad byråkrati vid upphandling. Så kolla om er kommun är medlemmar i Sambruk, för att det är många kommuner som redan är det. De kan bistå med mycket. Så Sambruk är någon slags administrativ stödpunkt. Och sen så har vi samverkansledningen. Och här tänker jag, nu tänker jag faktiskt läsa från en lista. För jag var med i en podd här om sistens och bluddrade till de här myndigheterna som är med i samverkansledningen. Nu vill jag få det rätt här. Lyssna. Kungliga biblioteket är med. Jag ska bara ta fram en. Sådär. Kungliga biblioteket är med, KB alltså. Internetstiftelsen. Sveriges kommuner och landsting, SKL. Myndigheten för delaktighet. Myndigheten för tillgängliga medier. SeniorNet Sweden, som är en organisation. Svensk biblioteksförening är med. Föreningen för regional biblioteksverksamhet är med. Och nu har vi också Folkhälsomyndigheten med oss. Och de här är ju inte ett beslutande organ, utan det samverkansledningen gör är, de lyssnar ju med sina öron. Vad händer med digital delaktighet inom våran sfär? De delar med sig. Vi kan sprida vidare. Vi kan se vad finns det för satsningar. Vad finns det för synergieffekter? Så samverkansledningen är ju en otroligt värdefull resurs för oss. Och jag vill stanna kvar lite hos Folkhälsomyndigheten, som är vår senaste aktör i samverkansledningen. För ensamhet i form av social isolering ökar med åldern. Och forskning visar att utbildning och användning av dator och internet, det kan minska ensamheten bland äldre personer. Det vill säga digital delaktighet är ett hälso... Det finns hälsoaspekter, det är hälsofrämjande också. Att lära sig använda internet och på så sätt ha ett sammanhang. Och Folkhälsomyndigheten har med andra myndigheter tagit fram ett kunskapsstöd. Digital teknik för social delaktighet bland äldre personer. Och vi har lagt ut det på digidel.se. Det är DigiDel-nätverkets webbplats, digidel.se. Där vi sätter upp en materialbank från och med nu. Så att det ska gå att hitta just de här resurserna som vi tror att väldigt, väldigt många kan ha användning för. Min uppgift. Jag är nationell koordinator. Det betyder att jag hela tiden försöker främja samverkan. Jag försöker hovra lite och med hjälp av samverkansledningen som jag berättade om, lista ut vad är det som händer, vilka satsningar är på gång, vad görs på olika ställen i Sverige. Ibland kan det hända att någon ringer mig och säger jag skulle vilja göra det här, jag bor där och där. Ja, jag vet en som gör det. Ganska nära dig. Eller så vet inte jag, då frågar jag någon i gruppen närmast. Känner ni till någon som gör någonting inom det här? Så just att försöka knyta ihop idéer och initiativ inom digital delaktighet. Det är väl det som jag försöker göra i samverkansrollen. Sen också en kunskapsspridning. Jag är oerhört glad för att det börjar komma mer forskning om digital delaktighet. Ni hörde Elin Wihlborg i morse, som till exempel är med och har följeforskning på DigiDel-center i Motala. Vilket gör att vi får också mer konkreta fakta som vi kan dela med oss av. Och här ser jag också en roll för just DigiDel-nätverket, en sån nationell nod. För annars så är det mesta som sker, det händer ju ute hos er när ni träffar
de som vill ha någon typ av hjälp och öka sin digitala kompetens. Och jag pratade ju om äldre och många här har pratat om äldre. Men vi brukar alltid mena att vem som helst kan vid något tillfälle behöva hjälp med teknik eller en digital tjänst. Digital kompetens är en pågående process i ett livslångt lärande. Det dyker upp nya möjligheter hela tiden online. Det är oerhört svårt att veta vad man kan. Vi var ju angående tillit. Vad är en säker tjänst? Hela tiden så behöver man veta, vem kan jag fråga? Vad är det som händer nu? Så jag ser inte det här som en insats för någon särskild åldersgrupp. Utan vi måste ju alla vara med på att ja, det finns ganska mycket att lära inom det här området. Och det finns också flera som jobbar med det här. Jag kan tänka mig att ibland är det kluriga för en person som bor någonstans och vill ha hjälp. Och veta, vart ska jag gå? Jag vill ha hjälp med det här, var kan jag gå? Det är inte ens alla som vet att de kan gå till biblioteken och få hjälp med utskrifter. Kanske det finns något annat ställe också som kan printa om bibliotekspersonalen är upptagna med någonting annat. Så jag tänker att den här bilden visar att det behövs så otroligt många händer. Vi kan liksom inte bli för många som jobbar med digital delaktighet och digital kompetens. Men det kan vara bra om vi börjar pejla in varann lite. Vad gör ni så att vi också kan hänvisa till varann och samarbeta bättre och få synergieffekter? Flera har nämnt 15 nya digidelcenter. Jag vill också nämna dem förstås. Det är alltså en utlysning som har varit hos Internetstiftelsen och Internetfonden. Där kommuner har kunnat söka för att sätta upp digidelcenter. De här digidelcentrarna kommer ju att utformas efter lokala förutsättningar. Det är jätteviktigt. De måste ju synka med det som händer. De satsningar som finns, kroka i där det går. Men det ska också finnas, det finns en ambition att man ändå ska kunna känna igen ett digidelcenter. Ett gemensamt koncept, några gemensamma nämnare. Idag är det till exempel att de ska vara lätt tillgängliga. Det ska vara bemannade platser. Man ska träffa en person där som man kan rådfråga eller samskapa med, som i Pers fall nyss. Goda öppettider. Så att många sådana här digidelcenter, de ligger till exempel på ett bibliotek eller ett medborgarkontor. Och det var Internetstiftelsen som möjliggjorde att Digidelcenter i Motala startade. Jag har skrivit Motala och Sundsvall och Helsingborg i grönt. Det är redan up and running. De andra platserna här, de har ganska nyligen fått projektmedel och ska dra igång nu. Det finns också varje år två kampanjer där alla som på något sätt jobbar med de här frågorna kan vara med. Från en nationell nivå så bistår vi med kampanjmaterial som vi försöker göra så anonymt så att det ska passa med alla era logotyper. Det brukar bli ganska färgglada affischer ju när många samarbetar. Och de här kampanjerna heter All Digital Week och E-medborgarveckan. All Digital Week, ska jag säga, 2019 så kommer den att vara 25 till 31 mars. Så 25 till 31 mars är det All Digital Week. E-medborgarveckan ligger i oktober. I oktober är det fullt ös. Det är Europeiska informationssäkerhetsmånaden alltid i oktober. Det är också dyslexiveckan. Vi har inte landat ännu vilken vecka det blir. I år var det vecka 41. Jag måste ganska snart spika tillsammans med samverkansledningen när det blir. För nu ska jag göra sån där grej igen. Jag har nämligen tänkt mig att nästa år ska alla kommuner i hela Sverige vara med på E-medborgarveckan. Det är lika bra att säga det här, så har man det sagt. 100 kommuner ungefär var med i år. Så det är inte så många kvar till 290. Ja, så vi ses om ett år och sammanfattar hur det har gått. Men jag har spritt ut det lite strategiskt under de här dagarna så att jag hoppas ju på en succé.
I år nådde All Digital Week och Emil börjar veckan ungefär 6 000 deltagare var, alltså som kommer vara med. Fler kan ju ha läst om det och hört om det. Och även här så kommer den här materialbanken att börja innehålla mer koncept som går att skala upp. Det händer ganska roliga saker på de här kampanjveckorna. Eller rolig, jag vet inte, men det var ett nu, ett Fonus berättade om döden på nätet till exempel. Och det är en stor fråga. Vad händer med min identitet efteråt? Hur tar man hand om det? Och den typen av workshop går ju att göra om. Jag var på spa för mobilen och lärde mig både rensa min data och tvätta min mobil så att den inte är så snuskig. Fast nu finns den ju inte för den ligger i Pers silverpåse. Så det var ju bra. Vi har också Data Detox som har varit med både under All Digital Week och under e-medborgarveckan. Som handlar om digitala fotspår. Hur kan man städa upp? Och den här typen av material som faktiskt är fritt och tillgängligt och går att återanvända. Det är där jag tänker att DigiDel-nätverket kan hjälpa till. Inte skapa material utan försöka hitta det som finns så att vi lättare kan göra bra kampanjveckor. Och där, med den utmaningen att alla ska vara med nästa år, så tänkte jag bjuda upp de andra på scenen också.